Ja, snacka vilket kanonhus han ätt. Ja, här skulle jag trivas. Hur fan vad trevligt. Tänka igenom riktigt så att vi, ja, så att du är säker då. Det kan vara bra att husa. Vara i. Det är klart vi inte kan ha kvar det här huset, det fattar du väl? Va? Ja men, vi har ju flyttat till lägenhet på grund av att du inte vill sköta om ett hus. Det är bara jag som gör någonting. Jag kan inte sköta sådana här stort hus och gård själv. Men jag kan väl lära mig. Det kan inte vara så svårt att sköta ett hus. Ska du fixa det? Jag har bott i ett hus för. Vet du hur mycket bara gräsmattan, hur stor den är till exempel? Ja men det är en robot, det är bara följa med det. Det är åk där då. Mhm, säger robotgräsklippan. Ja, jag sköter det själv, det är väl ingen konst. Ja men det räcker väl inte att starta en robotklippare, du måste väl liksom... Alltså det går inte Ingman, vi måste sälja huset, punkt slut. Jag menar jag kan leta fram mitt snickarbält då ja. Det var länge sedan jag la undan det, men jag tror jag vet vad det är nu. Det är en låda. Jag tror inte du förstår hur mycket det är att göra på ett hus. Inte sån här storlek. Man vet ju aldrig heller. Hus kan vara bra. Rätt vad det är så kanske kommer någon eftersläntrare. Ja, men då löser vi väl det då? Nej, alltså det är inget planerat. Det är väl inte ens skrivet i sten. Alltså, nu menar inte jag, men man vet ju aldrig heller. När det smäller till. Då, fan ska vi då? Bo en lägenhet. Här finns det ju plats. Ja, men det är väl ingenting vi behöver prata om just nu. Nu handlar det väl om att vi ska få det här att tömma det här huset. Vet du hur mycket grejer det är det här huset? Det är bara jag, ja och du, som ska hjälpa till med det här. Åh, alltså vet du hur mycket grejer han har samlat på sig genom åren? Jag blir så stressad. Mäklaren kommer om, är det typ 2 veckor? 2 veckor? Ja, det vore jättetrevligt med lite hjälp. Vad fan är det här? Minidrinkmärkning. Förstår du vilken skitgrej han har? Ja, men det där vill jag ha kvar. Det där kan man... Ja, men det där behöver väl inte gå till någon auktion eller någonting. Vill du spara den här? Det där, drink... Vad var det för drinkgrejer, sa du? Det är simglasögon som man sätter på glas. Fy fan, vad roligt! Ja, farsan din, han var... Fan, finurlig. Det var roligt. Det kan vi ha i herrklubben. Späxa på lite grann. På drinkpinnarna då? Fy fan, solbriller. Kolla här då, Klotpärdes farsa. Prova dem. Nej, då har vi för fan en medicinboll till huvudet. Ja, vi lägger dem där till dig. Vi måste ju faktiskt sortera också och slänga grejer. Du kan inte bara ha kvar. Jag kan dra igång något. Packa ihop lite grann. Du då? Ja, jag plockar. Fan vad grejer det finns då. Ja, men det där ska du väl inte ta med dig, eller? Vad fan ska vi göra då? Ja, men det där får du ju hälla ut. Det är säkert gammalt. Det har stått där flera år. Du får hälla ut slattarna så kan vi bättre slänga glaset bara. Nej, jag dör mycket. Hälla? Varför ska vi hälla ut? Det här blir inte gammalt. Det här kan jag räcka. Kolla till exempel den här. Cayman Standard, det är dark room. Fan, det här är bra. Alltså det är bra för röstförkylning. Fy fan, det här. Mycket då? Ja, vi kan ju inte donera det, eller? Nej, men det går inte att skicka till Rädda Hjälpen heller. Nej, precis. Någon lär ju ta reda på det här. Åh, fan, ja, det håller jag med. Det är för mycket. Ja, jag skulle kunna skicka till en annan hjälporganisation. Rädda Herrklubben heter det. Ja, du tar inte med dig till herrklubben, eller? Men det kan jag väl göra. Bläckmint. Kommer du ihåg när jag drack det här för? Vad var det på campingen i Dalarna, Floda? Jag försöker glömma om jag säger så. Kickar man igång bra nog, då? Ja. Dimmigt. Ja, men gör vad du vill med flaskorna, men kan du rappa på lite? Ja, jag rappar på lite, ja.
Det tar ju lite tid då det. Dra mycket. Men vad fan står du och jammer för? Va? Kolla här. Mallas Porsbrännvin 2021. Fy fan, det här är ju egensnickrat. Ja. Fy fan. Mycket där. Men snälla någon, en liten Weber, en liten klotis. Tjena gumman. Hur går det? Kolla, kolla vilken liten Weber. Va? Ja. Hur fan det här? Du, kan inte jag få behålla den här? Ja, behåll den där, det spelar ingen roll. Det här är grejer det. Grilla lite grann. Men du, kan vi ta en liten paus? Jag är jättehungrig. Hur känner du? Jag börjar bli lite hungrig jag och. Jävlar vad grejer finns här inne då. Åh. Och du, mamma har ringt också. Va? Men jag tänkte om vi kanske skulle få det här gjort. Jag tänkte om jag skulle bjuda över henne och... Men just idag är vi städer och plockar. Ska hon här och rulla runt? Jo, jag vet. Men nu vill jag få det här gjort. Vi måste berätta att vi har förlovat oss. Nej. Vadå nej? Jo, men är det så viktigt det då? Ja, alltså förlovningen är viktig. Man måste... Vem inte hon vet ännu, då kommer hon stressa upp. Och när är det där då? Det är gif. Kan vi vänta lite då? Alltså vi har skjutit på det hur länge som helst. Alltså vi ska... Det måste... Hon kan väl inte vara ovetandes liksom? Nej, det är klart hon ska få veta det. Ja, men vi kan ju passa på att grilla. Jag har ju kött i kylen, vi gör det. Kan inte du grilla? Jo, det kan vi väl göra. Men det är en liten grill, Annette. Jag vet inte om... Få plats med svärmor här. Du ska väl inte grilla svärmor? Men nej, såklart inte. Men det är en liten grill. Hon äter ju som en häst. Men sluta med undanflykterna. Du gillar ju att grilla. Det kan väl inte vara så jobbigt? Ja, det kan man väl göra. Så får vi se om vi får läge och lucka och berätta att vi har förlovat oss. Mm. Men snälla någon. Har han fått fart på grillen eller? Ja, inte än, eller men snart. Men snälla vän, är du verkligen säker på att du vill ha den där? Men mamma, jag orkar inte ta det här igen. Ja, men alltså, han påminner så mycket om pappa din. Men det säger du jämt att han är så lik pappa. Ja, visst, de har kört grävmaskin båda två. Han kanske inte är den smidigaste jämt, men jag har ändå valt honom. Du måste försöka acceptera det. Vi har ju varit i lag i flera år nu. Ja, och inte har han blivit något bättre heller. Nej, jag vet, men snälla, kan vi prata om annat nu? Hur är det med dig? Har du hittat katten? Ja. Han har kommit tillbaks. Nej, men gud vad glad jag blir, mamma. Eller? Ja, men hur han ser ut då? Vad menar du? Jo, men jag är väl glad att han är tillbaka. Det är jag, fast han ser ju ut som skit. Men det är min Torleif. Så att, vad var jag glad för. Mm. Men hur är det med dig då? Jo, mamma, det är bra. Det är bra. Jag känner mig stressad. Ja, jo, men det förstår jag att det är. Men det blir bra. Det blir bra det när du säljer det här huset, det tycker jag. Mm. Ja. Men du, mamma, det är en sak jag skulle behöva berätta för dig. Jaha? Jo, det är så här att... det har hänt en grej. Eller ja, hänt och hänt. Men det är en sak som du kanske måste veta om. Jaha? Ja, men jag vet inte... Nej, men vi gör så här, vi tar det när vi äter. Jag tror att det är bra om Ingmar med också. Vi väntar. Ja, du får bestämma. För han borde ju vara klar snart med grillningen. Och, så vi tar det då. Jaha. Ja. Ja.
Det blir bra. Ja. Tjenare. Du, nej, lugnare. Lugn. Lyssna. Hörde du? Ja, jag vet. Första grillningen. Fy fan. Ja. Men lugn. Lyssna. Vi slipper köpa brännvin på ett tag i alla fall. Man snälla någon. Ja, en gammal grävmaskinist. Visst. Och i fulla skåp här. Mm. Ja, vänta. Lyssna på det här då. Lyssna. Vänta. Men vänta. Du har tid. Du har tid för fan. Lugna dig. Hör du det? Fy fan. Grillölen har landat. Jaha. Klart bästa ölen. Fy fan vad jävla gott. Ja, det där är kanonöl. Mm. Ja då. Men du vet i alla fall. Grillningen är på gång. Ja, han är före dig. Jävlar vad sen du är alltså. Jag vann ju i fjol då. Ja, vi hörs. Vi hörs. Mm. Jag tittar in med lådan sen, ja. Ja, bra. Skapligt förvånad. Ja då, då ska köttet på. Grilla lite grann. Grilla lite grann. Köttet på. Men lugn, jag vet. Jag ser väl att du tittar på mig. Lugna dig. Jag kommer till dig, ja. Ja, nej men. Okej då. Vi kör väl då. Första grillölen. Kommer nu. Hej på det. Fy fan vad gott. Mm. Det är så här det smakar. Gött. Ja då. Eller vända jag. Eller vända jag. Bea är gott. Va? Bea är gott. Ja, ja. Jo, jo. Ja. En öl som maten är gott. För den goda smakens skull. Svalkande med köttet. Ska jag bli skumkul? Rona. Ja, jag gjorde en lite medium till dig. Men det tycker du väl om? Men, du vill inte skrika. Den är gammal. Men. Alltså. Hej, men. Ja. Låt det smaka. Ja, väl. Årets första grillningen då. Årets första grillningen då. Ja. Mm. Är det bara bra med dig här då? Jo, det är bra det. Ja. Det ser ut att må bra. God och bra. Har du sagt? Nej. Va? Nej. Du har väl kunnat fråga om jag är ute och grilla? Det är roligt att grilla. Vi har... Va? Inte. Ska jag? Mm. Va? Varför? Förlåt vi. Men...
Jag skulle vilja fråga dig om en grej. Som vi har gjort. Utan att fråga dig. Men nu kommer vi fråga dig. Men det är redan gjort. Men vi kommer... Det är som en välsignelse. Tycker du om påsken? Ja. Va? Men det är en ledande fråga. Jaha, ja. Ja, vad roligt. Du ska få ett påskägg av oss. Va? Jag tänkte att vi skulle göra det lite roligt så det var som en finess. Men du köpte det? Ja, jag köpte det. Ja. Tarda! Oj. Det är hjärtan. Och de här hjärtan symboliserar det jag kommer säga nu. Jag förlovar. Gerda, vill du förlova med mig? Nej. Va? Jag förlovar med mig Annette. Nej, men måste du... Vi är förlovad. Ja. Här har du hjärtan. Locket får du med. Mamma, det... Ja. Men lugn. Ska gifta oss? Ja. Skaffa en liten lillknob. Nej. Va? Har jag aldrig sagt. Vad sa jag så för? Nej, mamma. Gerda, har du gått ner i vikt? Men jävla idiot. Men lugn. Vill du ha öl då? Lugn. Ta öl du. Är du helt jävla dum i huvudet?